kollar hela tiden om de finns med i protokollet, va? Tränger mot Sarri. Du är ju inte på en igen bara, inget annat. Nej, det är inte alls för dig. Men det är tack för att du gör. Thank you.
Thank you.
Nummer 4, pass nummer 20. Thank you.
Nummer 11, 2 minuter slag. Pick up!
14.
Har vi tävlat på Mullsjö? Yes. Så har vi fart i den. Yeah.
Yeah.
Vi stannar här sen. Albin! Okay.